Ey, Puddy! Wer går inne? Fiske, fiske! Wer fiske? Lille liten fiske, skytte fiske. Den her, hei, hei, den rår inte, man. Slår meg. Hva heter den? Det fiske. Hva det? Den etter beis. Den her skit. Hvorfor har du skjøtt fiske? For det skal etter den her. Kolla, de her brusjene, de er trøtte. De er småtsyke, som de ser, istället for trusa. Så den äter bajs här, allt bajsen. Vad menar du med att den äter bajs? Den här fisken, den äter bajs. Den här, den äter det här. Bajsen, mycket bajs här, de äter bajsar bara. Okej. Okay. Ah. Visa mig. Vad sa du? Visa mig. Ja, jag ska visa dig. Vad ska jag får ta... Vad äter du? Sasken? Vad tar sasken? Fasken? Sask. Som har knallt fast. Hallå. Nu kommer brorsan, liten brorsan. Jag måste ta hand om honom. Man. Var är fisken? Var är den någonstans, ja? Den är borta. Det finns inte på så. Döder du fisken? Var är den? Har du fisken? Ja, ah, han är där, där är han! Där! Titta! Vänta, det här finns... Det finns mycket från den här. Titta! Det finns mycket lampan. Ser du, det här är smutsigt. De äter allt bajs. Kolla! Titta, han börjar äta! Han är hungrig. Ät! Så är du nöjd med ditt köp, eller? Vad är det nya? Nöjd. Vem är nöjd? Är du nöjd? Vem är nöjd? Är du glad? Är du lycklig? Du har en ny fisk, en ny kompis. Vem är lycklig? Jag är Hassan, Lili, det är namn. Tjej namn. Varför du säger Lili till mig? Så ställer jag. Men är du glad att du har en ny fisk? Vem är god? Ny fisk. Det här är fiske! Ja, jag är mycket glad. Jag är mycket glad. Den kommer äta allt bajs. Finns ingen bajs kvar. Ingen bajs, du är glad.